Jag ska ange konstanterna k och m för följande rätta linje. Och För en rät linje så hade vi ju att y är lika med kx plus m. Så k värdet det är den siffra, eller de siffror som står för xet och m värdet är den term som inte innehåller något x. Så här skriver jag svar. Och så skriver jag k lika med och m lika med. K-värdet var ju då siffran före X och det är ju då en 4, så K-värdet är 4 och sen ser jag att det finns ingen ytterligare term. och Det är samma sak som att skriva plus 0 här. Men man brukar vara lite försiktig med att skriva ut termer som inte, som inte behövs. och En term som är plus 0 tillför ju ingenting till själva uppgiften. Så därför brukar det inte stå något plus noll utan det brukar bara stå 4X. Men det betyder inte att det inte finns något m utan det finns ett m Men m är noll.